God morgon och jag har försovit mig. Jag sitter i flygplatsen så att jag är svinstressad. Mitt alarm var tyst när det gick i morse. Jag har aldrig försovit mig i hela mitt liv. Och det här är karma för att jag sa till Alice igår, jag kommer inte försova det va? God att jag gjorde hitless curls igår för annars hade det här varit ett stort problem. Men hörni, förlåt, min mobil är borta. Jag tappade min mobil. Vi har precis checkat in vårt bagage och Victor har fått åka för att se om min mobil är där. Vi försöker få tag på Buster om han kan säga på att hitta min iPhone om den ligger i huset. Och finn då ett fel. Här, Lojsan Wallin är hemma. Men Annelies Leva är på Arlanda. Jag har den! Men nu ska jag bevisa. Om 1 minut går mitt larm, då kommer du höra att det är tyst. Okej, men kom, alltså den har inte låtit. Kan det här vara jordens längsta gäst? Alltså jag är så fucking trött. Jag satt på planet och jobbade och jag så här nickade till hela tiden, men ändå så här, jag bara, det är inte värt att somna. Och precis det jag kände att så här, fast nu så somnar jag ju på 1 sekund. Då var det så här 20 minuter kvar och jag bara nej. Jag förstår inte att jag ska ens orka med den här dagen. Men jag har mobil, jag har pass, passetas, pengar, p-piller. Nu väntar vi bara på väskorna. Nu finally är vi på plats. Vi hade världens roligaste taxichaufför. Jag fattade ingenting. Alltså han körde taxi, han hade en indisk restaurang. Han sålde och alltså köpte klockor. Han köpte och sålde lägenheter. Alltså, ja, så här, du vill ha dröm. Ja. Nu ska vi ut och göra Copenhagen för imorgon så smäller det. Nu ska vi hitta ett trevligt lunchställe. Ska vi fota ett samarbete. Sen behöver vi fota en till grej. Och sen så ska vi beställa takeout. Eller om vi typ äter något. Det kan vi göra. Ja, vi ska i alla fall gå och lägga oss så jävla tidigt. Jag ska köpa ansikte. Ja, men jag tror vi måste göra så här. Yeah. Jag kan inte vara den enda som tycker att saker och ting är väldigt dyrt nu. Räntorna är höga, maten har blivit dyrare, sommaren lider mot sitt slut och det betyder att Todd ska börja skolan. Vilket också betyder massa inhandling inför hans skolstart i ryggsäck, vattenflaska, nya gympakläder, you name it. Och jag vet att ni är många där ute och jag inklusive själv som har gjort det, att man tar det på en delbetalning och betalar lite i taget. Det är så lätt att trycka på köp nu, betala sen. Men det man inte tänker på är att det tillkommer såklart avgifter och räntor som kan vara upp till 20%. Men är det så att du sitter på delbetalningar eller kreditkortsskulder så har jag ett tips till dig som eventuellt kan ge dig bättre villkor på dina skulder och det är Anyfin. Med Anyfin kan du alltså då ansöka om att sänka räntan på dina räntebärande lån eller krediter och eventuellt ta bort fakturaavgiften, vilket gör att du får pengar över så du kan betala dina skulder snabbare. Dessutom så får du alla dina betalningar på en faktura. Så att du behöver liksom bara hålla koll på en faktura och slipper då eventuella påminnelseavgifter. Så hur gör man nu då för att se ifall Anyfin kan hjälpa dig att sänka din ränta? Du behöver ladda ner Anyfin-appen, vilket du gör genom att scanna den här QR-koden eller trycka på länken i beskrivningen. Och jag kommer visa ett demoexempel och jag har givetvis en rabattkod till er och det är att använder ni Lojsan så får ni 1 månad räntefritt. Så starta appen, välj din kreditgivare och här kan du lägga in flera samtidigt. Skriv sedan in din e-post och kampanjkoden Lojsan och invänta besked. Om sen Anyfin kan sänka din ränta och ge dig bättre villkor så kommer du få ett erbjudande i appen som du i lugn och ro kan välja att tacka ja eller nej till och där du även ser hur mycket du eventuellt kommer spara. Väljer du sen då att tacka ja till det här erbjudandet som Anyfin har erbjudit så kommer de betala dina skulder till din nuvarande kreditgivare och du betalar sen till Anyfin i fortsättningen men med lägre ränta och bättre villkor. Så tryck på QR-koden eller gå till länken i beskrivningen. Det tar bara 2 minuter att ansöka och det är kostnadsfritt. Och glöm inte att använda min kod Lojsan för 1 månad räntefritt. Nu är klockan 11:30 och jag har plockat på mig nya kläder som ska fotas. Nu börjar magen kurra och vi är på jakt efter matcha så att jag får i mig lite energi för att jag håller alltså på cola. Sen bagels. Matcha secured från La Cabra som ligger här i Köpenhamn som jag har varit. Det här är andra gången vi är här på det stället och alltså det är ju väldigt jävla gott. Jag tycker inte locationen är toppen för att det finns inte så mycket sittplatser. Det är också en klädesbutik. Men alltså sist vi åt där, alltså allt var så jävla gott. Recommend.
Det tog sin lilla tid, men vi har hittat till The Bagel Company. Tänk dig då kyckling, någon trevlig sås vi frågar, rörlök, tomat, Gurka. massa sallad, gurka, jalapeno. Har du mer avokado? Ja, massa avokado. Kul! Well, miss, I guess I'll be on my way now. Nu ska ni få se det här, det är så fucking trevligt. Throwbacksen när du var gravid. Oj! Nej men, I'm in heaven, jag är så hungrig. Nu är vi på väg tillbaka till hotellet för att jobba lite, kanske ta en siesta innan middagen. Vi satt oss... Nej men jag kommer inte ta en siesta, men jag behöver bara vila. Alltså jag behöver bara ligga ner och bara vara. Först började vi äta vår lilla bagel här på, alltså i shoppingcentret. Men det är alltså 26 grader och strålade sol. Så att jag bara, är vi dumma i huvudet eller? Så då gick vi ut och satte oss i solen. Och det är så trevligt, alltså det är sommar. Det känns lite som att vi är ute och bara, Ombytta och klara. Vi har legat och chillat ett tag på hotellrummet. Och nu ska vi ge oss ut och dricka ett glas vin. Och sen ska vi köpa ansiktsrengöring, sheetmask, eyepatches, duscha, sminka av oss allt. Och sen beställa sushi till rummet och kolla på film. Och nu har vi tagit oss till Lilleblå. Det är en blå vinbar. Otrolig, trevlig. Troligt att du matchar din jacka. Alltså, ja, man tänkt till. Det är liksom väldigt lugnt, alltså ni ser liksom runt omkring. Det stod mellan att dricka vin eller jogga. Och det blev ju att dricka vin och äta nötter. Vi har kommit hem, jag har duschat, jag har smort in mig. Vi ska ändå sätta på lite sheetmask, kolla ett vlogg. Vi beställde Volt kom och vi bad dem att få det upp. Och så har vi haft problem med att hitta fjärrkontroller. Och sen så kom de med en ny fjärrkontroll och nu funkar inte den. Och jag kan inte börja äta förrän vi vet vad vi ska kolla på. Vi kanske ska börja spana på vad vi ska kolla på. Är det Grace eller är det skräckfilm eller? Nu har nästa man varit här inne och det är också så kul för de är ju så otroligt obekväma för Alice ligger i morgonrock redo. Och jag har sagt att de inte får börja äta för de har sagt åt filmen. Jag börjar snart tugga alltså på pinnarna. Ät in mer ingefära. Ja, men jag... Och jag har liksom på mig nattkläder så de vill ju inte heller komma in. Och jag är så här, jo men kom in. Sätt på tvn. Men man behöver otur kan man ha. Alltså klockan är nu 9:30 och jag vill ligga och sova. Tick tock, tick tock, tick tock. Ah, yeah. I didn't hear. No. Oh, sorry, just one. Let's try this one. Yeah. Oh, It's working. Awesome. Okay. Thank you That's so just much. nice. No worries. Nej. Nej. Jo. Och nu Kardashians istället för Grace och sushi. Vi lever våra bästa liv. God morgon. Det är 7 på morgonen. Jag ska gå ner och möta några personer. Och sen ska jag sminkas. Och sen ska vi fota. Så om ni inte har förstått det så är det ju alltså att jag ska släppa en ny kollektion för Naked. Så att lite av det jag har på mig i vloggen är ju då från min kollektion. Och nu håller vi på med en fitting och vi ska egentligen sätta igång och fota direkt. Så pepp, alltså allt är så fint! Jag kommer visa er kollektionen sen så att var lugna. Ni kommer få all info ni behöver. Nu har vi fotat lite på hotellet och vi har bytt om till den 5:e looken typ. Så ska vi till någon bokhandel eller vad vi ska. Nästa ombyte, då är koftan. Alltså det är 26 grader och strålande sol och det är stickade, tjocka, härliga plagg. Perfekta för en september i Stockholm, men inte perfekt för en sommar i Köpenhamn. De här skorna är faktiskt också från kollektionen och de är otroliga. Så hörni, alltså it's a wrap
almost. Vi ska ut och dricka vin och glass faktiskt. Och fota de här otroliga skorna. Ni känner nog igen dem för att jag har släppt dem i svart, jag har släppt dem i vitt och nu kommer de i alltså mockabrun. Alltså så trevligt. Den här kollektionen blev så bra. Jag är så nöjd. Vi fick inte tag i en taxi, eller vi fick tag i en taxi och sen så gick vi ner och så avbokade den och sen kände vi då att det här är ett sign att vi inte ska göra det här. Så nu ska jag sminka av mig och så ska vi träna. Nu när jag kommit igång med att träna så känns det ändå skönt att röra på sig. Let's go. Déjà vu. Nygymmade, nyduschade och sitter och väntar. Vi skulle beställa pizza men sen så bara nej. Och så hittade vi ett jättetrevligt salladsställe. Och så precis när vi skulle trycka på beställning, vi hade gjort varsin egen svingod sallad. Kunde vi inte beställa. Så nu beställde vi ytterligare sushi. Nej men jag hoppas att det är så mycket mat. För att nu cravar min mage. Jag har ont i magen också. Jag tror att den cravar mat. Welcome to the buffet. Nu ska vi se. Padrons, stränkta i chilisås. Och lite edamame beans. Lite stekt broccoli. Alla våra andra. Men jag tar tillbaka att det var mycket. Och massa såser. Så vad vore Köpenhamn Fashion Week utan tv och sushi? Nu börjar det bli dags för oss. Oj, vi går och lägga oss. Så att, godnatt. Vi ses imorgon igen. Jag längtar så mycket hem till mina barn och bara krama om dem och mysa med dem. Det var så länge sedan. Jag måste också köpa någonting på flygplatsen till dem. För det har jag lovat. Puss. God morgon hörni. Jag sitter just nu och väntar på mitt flyg. Alex åkte till Göteborg med West och jag ska till landet. Jag saknar mina barn så mycket nu. Jag känner bara att jag behöver deras energi. Visa deras mina naglar som jag gjorde med lite körsbär. Matchar det här sättet som då också är för min kollektion. Nu är nog sett det mesta nu. Men inte allt. Jag tror att mitt flyg är försenat också. Alltså jag förstår inte hur man kan ha så här mycket otur. Nu är mitt flyg alltså cancelled. Och det finns inga flyg till Stockholm där. Jag kommer börja gråta. De har bokat om mig på ett flyg till 11 augusti. Man bara toppen Norwegian. Tack! Fy fan vad jag hatar er just nu. Usch! Nu undrar ni säkert vad jag är. För det är typ 1,5 timme sedan vi pratade sist. Och då är det så att Norwegian då ställde in mitt flight. Bokade om det 3 dagar senare. Så jag kommer aldrig förlåta dem för det. Men det blev så att jag ringde Naked då i panik. Jag ringde bussen och jag började gråta. De löste ett nytt plan till mig. Som gick, alltså Naked, som gick 11:30 till Amsterdam. Och sen till Stockholm. För allt annat var fullbokat. Men då är klockan alltså 10:50. När jag står vid informationsdisken och de berättar att jag måste gå ner, hämta ut min väska, gå ut från flygplatsen för att checka in igen. Och jag gjorde det här på 40 minuter. Jag får ju då springa till band 3, hämta min väska, ut. Försöka hitta KLM som också då ligger längst bort. När jag väl hittar dem och en kille vid disken, då säger jag kan ju knappt prata för utan för my flight is 11:30, can you please help me to get this bag on the plane? Så jag säger I don't give a shit about the bag. Så länge jag får komma på planet. Och han bara I will do my best but they've started the boarding and they will not wait for you. Så han säger det att spring till specialbagage, lämna in din väska, lycka till typ. Jag springer till specialbagage, de fattar typ ingenting så jag måste liksom med andan här så vara så här, you need to get this to the airplane. It's been rebooked, it's no special luggage. Och då till slut han är så här, okej. Jag bara, are you saying okay? I can't fucking hear you. För du har en glasvägg. Speak louder. Och sen får jag springa då till Securitas och ser att det är 10 minuters kö. Och det är så här, är jag inte där om 10 minuter, då har planet lämnat. Så att jag springer fram till disken och jag kan fortfarande inte prata. Så hon fattar inte vad jag menar. Jag bara, I'm need to get in typ. Så att killen när jag kommer fram till Securitas är ju så här, hur mår du? Och jag bara, my flight got cancelled. Och då börjar jag ju nästan gråta igen. Och han bara, jag ber om ursäkt men det är en stickkontroll. Jag bara, en stickkontroll? Nu! Liksom, ja. Och sen får jag springa längst bort till A. Och där gick mitt plan. Jag har svettats. Jag har bara ätit lite yoghurt. Och klockan är 2 och jag har jätteont i huvudet. Eller 1:30 eller vad det är.
Mitt nästa plan går snart. Jag måste hitta något att äta. Jag är snart hemma. Alltså, jag måste börja manifestera bättre saker. För vi kan inte ha det så här. Sen när vi också ska landa håller hela planet på att välta. Alltså, och vi är liksom så långt ner som man bara, det är inte ens turbulent. Men hela planet bara, han hade liksom ingen kontroll kändes som. Och nu en Cola Zero, en macka och lite sallad. Jag kommer inte att känna mig fräsch, för jag hittade ett landuttag här nu. Och det är precis vid gaten där folk kommer ut och landar deras plan. Jag sitter liksom vid en datorfodral här och käkar medan de kommer här. God morgon hörni, I'm back where I belong with my babies. Eller hur? Alltså gud, det var så skönt att komma hem. Jag trodde aldrig den dagen skulle komma. Det är så trevligt. Och nu håller vi nämligen på att packa ihop landet. Vi lämnar ju imorgon. Sista gången vi är här på 7 veckor. Eller sista gången vi är här för sommaren liksom. Sommaren är slut på landet. Den får fortsätta hemma i Stockholm. Vi ska titta vad som behövs göra. Så jag gissar att det är toaletterna. Då var toaletten ren. Och nu mina damer och herrar har hon kommit ut! Hela vägen från Alingsås, Skåne och Palma. Benjamin Ingrosso nu ut i vårt land. Hörrni, aj. Alla håller på att städa och plocka. Mova spelar Uno med barnen. Vi har varit på svängen. Det är soligt men det kommer lite regn. En perfekt sista helg på landet. Och ikväll väntar plump och bastu. Alltså det känns som att livet går på repeat här ute. And that's how I like it. Oj. Den enda som inte går på repeat är Ted. För att han är en ny person varje dag. Och ska liksom bli buren eller klättra mot allt. Alltså han är ju en livsfara för sig själv. Så att det liksom blir ju att gå omkring med honom så här. Så att jag tror aldrig att du kommer lära dig att gå. För att jag kommer bära dig för mycket, eller hur? Vad tror du om det? Ja. App. Har du ätit upp hela gurkan? Och här hålls det också på städas för fullt. Tjenare killen! Ja, Megnat. Ja, oj. Alltså jag kommer sakna den här utsikten. Varje morgon när man vaknar. Gå ner och bara, det ser ut som en tavla där nere. Nu är min lins alldeles smutsig ser jag. Men alltså, det var så sjukt att lämna. Det känns alltid som sommaren är slut. Vi är på väg härifrån. Nu håller vi på med sån här färdig pizzabotten från Menomale. Så man får liksom med tomatsås och ost. Ska vi visa upp den i kameran? Nej, inte titta. Olja. Du, vad är godast? Pizza eller pasta? Salami. Det var en tant idag utanför Ican. Det var typ inte ens hennes hund utan det var en hund som skällde lite. Och hon skulle liksom prompt gå fram och skrika och bara tyst. Och Ted som låg och sov i vagnen vaknade typ 40 minuter tidigt. Gick inte natt om. Så att jag tackar henne för att jag nu har den jobbigaste timmen i mitt liv framför mig. Att jag måste hålla honom vaken för annars kommer han vakna 04 imorgon. Åh, prästens lilla klocka skulle ut och ingen hade han som körde. Nu ska det så mysigt. Du ska få somna tidigare. Han får alltså gå och lägga sig 19 istället för 19:30. Men nu är liksom klockan 18. Och det går inte. Nicky har klippt mig. Ja, godnatt älskling. I love you. Godnatt Ted. Butti butti boo. Butti butti boo. Butti butti boo. Så gott älskling. Får jag en puss? Älskar dig. Alltså klockan är 5:07 och han is up. Så nu ska vi natta dig va? Ska du säga godnatt? Vad är Moa? Godnatt. Och dina små såtätter som har kommit ut. Alla barn sover. Eller?
Alla barn sover. Kil iväg nu. Kil iväg. Var ska du sova, Todd? Är det så? Bra, varsågod. Farmor, varsågod, gå och lägg dig, hejdå. Och vi ska göra kycklingkebab. Alltså, ingen har väl missat. Ska vi ha Nej, då kommer du nog svara. Vad sa du? Du kan skära av den längre. Alltså den... Ingen har missat min kärlek för kycklingkebab. Och Schysst Käks kycklingkebab tar jag kulor för, helt ärligt. Och nu ska vi göra en specialare, så vi ska inte göra att vi fyller våra egna kebabs, utan det här receptet har Buster kommit på eller härmat av någon annan, I don't know. Men man kommer alltså steka kebaben med typ kebabsås och bröd och sånt. Och så gör vi en side salad och en god vit sås till. Jag tror att det kommer bli så jävla gott. En bra pang sista middag på landet, eller vad tror du? Vi gjorde i alla fall precis ett termometertest. Jag vill bara säga för alla där ute som också fått utstå skit för att när de har 37,5 i feber blir sagda att här, du är inte sjuk, du har en vanlig feber. Ska jag berätta alltså? Ja. Du har helt fel fakta. Du och jag har haft en diskussion om det här. När du säger att du har feber när det är 36,5. Ja, men 36 är min grundtemperatur, så har jag 36,5 så har jag en halv grads feber. Men kom Nej, inte säga, det har du inte. Kom inte att säga att vi har liksom diskuterat. Har man 37, Har man en pricktemperatur kan inte du ligga mellan 36 och 36? Men jag kan ligga på 36 till 36,5. Men vi har haft en diskussion när jag har tagit tempen av 37,5 och sagt att jag mår dåligt. Jag vill alltså spränga hål på den här att 37,5 är en vanlig, liksom, alla har olika, det är inte det. Så tyck synd om oss som har en låg. Förstår du när vi har 40? Ja, då mår vi så Du, dåligt. när du berättade att du var gravid. Ja, Den då... vloggen finns ju när jag ligger och dör. Ja, just det. Men jag har också haft 40 graders feber och då är det alltså mer synd om mig, för Buster har aldrig haft 41 graders feber liksom. Han är skeptisk, men han kommer snart förstå att det här är det bästa han någonsin ätit. Vart har man salladen då? Ja. Skåda här då. Stekt bröd i smör och brynt smör. En röd sås, kycklingkebab, sallad, vit kebabsås, stekta grönsaker och lite fetaost. Alltså amazing kebab. Det är den godaste kebaben jag har ätit. Alla instämmer. Jag älskar upplägget. Otroligt. 10 of 10 toasters. Nu har det blivit dags för bastu. Buster har typ blivit sjuk så han ligger och hostar. Så att jag gick upp med Ted för att lägga honom där medan vi var nere och basta. Och han väckte honom, så att det var en jävla sväng. Och Buster väckte Ted. Och jag fick natta om. Så att vår kväll blev lite senare lagd. Men nu har vi insett att det är perfekt, för att nu kan jag och Moa sleepover. Så vi ska sova i en av gäststugorna. Så vi slipper vakna av att Buster hostar. Och det känns ju otroligt. Skräckfilm, plump, bastu. Alltså perfekt sista dag. Vem är uppe och gör oss sällskap? Kvällen är här. Alla barn har vaknat idag. Ted har vaknat, Todd har vaknat och du har vaknat. Jag? Men då är det lika bra att säga 2. Nej. Vad säger du? 0. Då säger jag... Du får inte säga Nej, jag säger ingenting. Du får inte Kan du göra det här? Men jag har också spelat någon gång. Tintin, vart sov du någonstans? Akta huvudet. Gullig klocka jag hade på den. Hej! Hörrni, städpatrullen håller på för fullt. Min pojkvän mår inte jättebra. Men alltså både jag och Carl känner att så här, vi vill inte åka hem. Nej, en vecka till hade ju inte varit fel. Fantastiskt väder. Ja, det blir bara varmare. Ja, nu stannar vi en vecka till. Ja, Malin. Ja, jag kan stanna en vecka till. Du går bara upp att jag då. Jag med! Oj, vad kul. Vill du det? Jag med! Va? Ska vi stanna en vecka till bara? Just det, Todd, du börjar skolan på onsdag. Ja, då gick inte det. Ja, men det här känns så sorgligt. Jag har nästan gåshud. Jag skulle nästan kunna börja gråta, tror jag. Så att nu tar de här 6 veckor i kollektivet slut. Nästan 7. Det är faktiskt galet. Buster, nu vet jag att du är lite inte med. Men när man tänker efter, förstå att vi bor med svärföräldrar, syskon, det var så extra barn och vi har massa gäster
Och vi klarar oss i 7 veckor med varandra utan att tappa det. Karl har tappat det 2 gånger. Jag har tappat det 1 gång. Och då var inte ens jag här. Ja, du tappade på Karl varje dag. Men Malin tappade det 1 gång. Det har gått jättebra. Det har varit den bästa sommaren. Bästa som hittills. Det tycker jag. Ja, och jag har inte tappat det på någon. Förutom mina barn ibland. Och Buster. Delvis. Hej då landet. Nu vinkar vi. Hej då landet. Hej då. Home sweet home. Och nu ska 7 veckors. Jag kommer 7 veckors packning ska in, ut ur bilen, in. Tvättas, fixas, sorteras, in i huset. Soloförälder, Toddy och Adrian dock. Men jag har Ted och Tintin och min kära kille mår ju fortfarande piss. Och jag behöver att han är frisk i veckan för jag har skitmycket jobb. Så att han fick gå in nu och vila på beordring från mig. Men sen kommer jag fråga mitt nya favoritcitat. Får du ont i tänderna? Nej, då har du inte bitit ihop tillräckligt. Men nu kommer jag bita ihop. Hur ska allt det här upp? Hur knasigt? Hur knasigt? Alltså jag har nattat alla barn. Klockan är 21. Buster ligger fortfarande och sover. Så att jag 9:30 eller 9:30 egentligen. Och jag tänker att han får fortsätta vila. Jag har beställt sushi. Alltså Foodora. I love you. Jag har dock, alltså jag har bara burit in alla väskor och upp alla väskor. Men sen har jag inte gjort så mycket mer så jag tänker att jag ska äta nu. Och sen när jag ätit klart, då börjar jag fixa så mycket som möjligt där uppe. Men jag vet inte hur mycket jag kommer orka idag. Men jag måste ju typ hitta min dator och sånt. Så jag ska ju iväg klockan 9 imorgon bitti. Med det sagt så önskar jag er en fortsatt trevlig vecka. Vi ses på torsdag igen. Nästa torsdag. Nu förlorar vi fokus.